Ja, men ECB-chefen ursäktar, men jag tror inte det var uttalandet om vad ni tänker göra inom ECB här som egentligen satt igång rallyt här igår, utan det som satte fart på den positiva stämningen här, det var att det kom siffror från arbetsmarknaden som tyder på att de viktiga siffrorna idag som täcker hela landet kommer att bli bättre än vad förväntningarna är. Det var i alla fall konsensusstämningen här nere under natten. Den stora frågan är naturligtvis om man nu är allt för optimistisk igen och det blir en besvikelse. Då vet vi ju var fingret går till säljknappen. Nu i natt här så var ju flera av handlarna uppe på 160-170 000 nya jobb. Och det får man ju jämföra med 123-125 som var från början. En chefshandlare från ett av de stora bolagen förklarade när han gick ut i natt här för mig att det är minst 200 000 nya jobb och du kommer att se ett gigantiskt rally idag. Och sen försvann han ut genom utgången här. Jag tror man ska vara lite försiktig för den kraftiga uppgången igår lockar nog en hel del säljare att man vill ha lite cash. Man vill vara lite på den säkra sidan som vi brukar säga här. Sen är det ju Federal Reserve nästa vecka som man också måste positionera sig inför. Och det kommer nog att göra att vi ser en rätt så volatil dag idag.